Hallå du! Idag så ska vi prata om aktier och inte vilka aktier som helst utan A, B och C-aktier. Så plocka fram en god kopp kaffe och så kör vi igång. Du kanske har planerat att köpa aktier och sen har du gått in på Avanza säger vi och sen söker du på den här aktien som du ska köpa, till exempel Investor säger vi. Och sen ser du att det finns en A och en B-aktie. Vad gör man då? Jo, det har jag ett svar på. För du kanske funderar på om du ska köpa A-aktien eller B-aktien. Och i vissa fall så finns det också en C-aktie. Och i den här videon så vill jag förklara vad skillnaden är mellan de här tre aktierna. Den största skillnaden mellan A-aktier och B-aktier är att det skiljer sig hur stark din rösträtt är när du äger de här aktierna. Alltså med en aktie så får du påverka företaget. En aktie ger alltså en rösträtt. När du äger A-aktier så brukar du få en rösträtt, men äger du en B-aktie så får du en 10/10 rösträtt. Det krävs alltså 10 stycken B-aktier för att ha lika stor rösträtt som en A-aktie. Så är det så att ett företag eller en bank eller så vill ha stor påverkan på det här företaget som man köper aktier i, då vill man ju helst köpa A-aktier. Men för dig och mig som är småsparare så räcker det alltså med att köpa B-aktierna. Oftast så är det så att B-aktierna handlas mer, alltså har en högre omsättning. Och man vill ju hellre äga en aktie som har en hög omsättning än en låg omsättning. Men ifall det är så att det skiljer sig ganska mycket i pris på de här aktierna, alltså att till exempel Investor A är väldigt mycket billigare än Investor B, så kan det ibland löna sig att köpa A-aktien före B-aktien, även om du inte är en stor, tung företag som vill köpa och äga för att kunna påverka företagen så att säga. Då räcker det med att köpa A-aktien ifall det är så att den är väldigt mycket billigare än B-aktien. Men tänk på, du måste ju betala courtage när du köper och säljer aktier. Så räkna med det här courtaget ifall det är så att du funderar på att köpa A-aktien och sen kanske byta till B-aktien. Du måste tjäna på det i längden också och en dag så måste du sälja aktierna och då måste du betala courtage. Så tänk på det. Oftast för gemene man så är det bäst att köpa B- eller C-aktien. De två sakerna som du ska tänka på ifall du tittar på ett företag som har olika sådana här aktier är vilken aktie handlas mest, alltså har högst omsättning. Och när du går in på till exempel Avanza så kan du se det här, hur mycket i omsättning det här företagets aktier har. Oftast så är B- eller C-aktien mycket mer omsatt än A-aktien. Den andra frågan som du måste ställa dig när du tittar på de här aktierna och funderar på vilken du ska välja, det är hur mycket skiljer det sig? Kostar A-aktien väldigt mycket mindre än B-aktien eller C-aktien? Ja, då kan det ju vara så att du kan göra en liten hacka där eftersom att A-aktien kostar väldigt mycket mindre än B- eller C-aktien. Men ofta så är det så att de är ganska jämnt prissatta och när du slår ut det här mot courtaget, alltså avgiften som du måste betala för att köpa och sälja aktierna, så är det så att det kanske lönar sig bäst att bara köpa B- eller C-aktien från första början. Så välj den som är billigast och som handlas mest. Hoppas du lär dig något med den här videon. Tack så mycket för att du har tittat. Ha det gött. Ciao!